tystnad, tack. Okej, jag måste tyvärr börja med något tråkigt. Det försvinner fortfarande mat ur kylen. Samma sak gäller kaffekassan. Det saknas pengar i den igen. Fröken, får jag gå på toaletten? Nej, jag tror faktiskt det är bättre att du kissar på dig. Sen kan det vara så att den här mannen från kulturförvaltningen kommer nu i helgen och kollar. Jag skulle bli jätteglad om ni kunde uppföra er som vuxna människor några timmar då. Har någon sagt till dig att du har väldigt vackra ögon? Ursäkta? En massa ovanlig färg. Tycker du att jag är oattraktiv? Nej. Är det en lekskola vi är på eller är det en teater? Ingen bryr sig, alla tänker bara på sig själva. Skål. Alla ska bara ha kul. Det handlar inte om att jag försöker smita från ansvar eller sånt. Det är inte min stil. Måste jag dra? Måste tyvärr gå. Men jag måste ju iväg, så jag har inte tid. Men du passar ju ändå att ha barn. Och nu undrar du varför en sån fin tjej som jag håller på att prassla med min kompis pojkvän, eller? Nej. Har du bedragit mig med Jessica? Jag är inte en person som är otrogen. Jag kommer att skjuta! Om vi sover på det här och pratar imorgon istället så kommer du ha ett helt annat... Vet du om en sak? Jag har väldigt vackra ögon. Och så ovanlig färg. Blå.